Och rubriken för det här seminariet är ju utan assistans stanna livet. Men Maria, för dig var det ju så att med assistansen så började livet. Det här är liksom kärnan i välfärden. Det här är kärnan i mänskliga rättigheter egentligen. När man kokar ner rättighetslagen, LSS, och funktionsrättspolitikens alla ekrar runt den, så hamnar man till slut på att det här är liksom ryggraden i vad en mänsklig rättighet faktiskt handlar om. Det här är det viktigaste man kan jobba med, tycker jag. Och Nicolina, jag är så imponerad av dig, för du är verkligen en ung kvinna som tar ansvar för ditt liv och ser till att du lever det som du vill. Men om du nu skulle känna att nej, men jag vill nu flytta på mig och hitta någon annanstans att bo, då skulle du förmodligen behöva ansöka om fler timmar. Och där kommer ju då frågan in, kommer vi att våga det? Man ska kunna göra livsval även om man har en funktionsnedsättning utan att vara orolig för att det stöd man behöver riskeras. Vi vill att den här terminologin, väsentligt ändrade förhållanden, den bör lyda väsentligt förändrade behov. För då blir det väldigt tydligt. Det är inte var jag befinner mig geografiskt eller vilket arbete jag utför eller hur det nu kan vara, utan det är mitt behov. Nyttigt för Kenny också att ha sina anhöriga nära. En stor trygghet för honom. Som du väl beskrev, att det måste ju vara på det sättet rimligen att närstående står för väldigt mycket av tryggheten. Och att det kan vara en brygga till de andra assistenterna som man behöver. Att det är de närstående som många gånger kan stå för den kontinuiteten som du beskrev. Och som kan se till att förklara och överföra kunskap och kännedom om den enskilda som är i behov av assistans. Men jag som moderat tycker ju naturligtvis att det är viktigt att det i grunden inte är vi politiker som avgör det självbestämmande, så att säga, utan att det är den enskilde. Personlig assistans handlar ju om frihet, om valfrihet, och det är ju två ledord för Moderaterna. Vi vill ställa krav att digitala system som ska finnas till för alla människor i Sverige verkligen finns tillgängligt för alla, också oss som är god man. Jag är ju väldigt mycket för digitalisering, för den har gjort väldigt många saker bättre, enklare, snabbare etc. Många människor har fått mycket bättre service runt omkring i landet på grund av det. Men när det blir det enda sättet att ta till sig av välfärd eller tjänster från staten, då är det helt orimligt och oacceptabelt att alla inte har den tillgången. Vi kan ju inte bygga ett samhälle som inte alla kan ha en del i. Det är ju jätteviktigt och det behöver göras väldigt mycket mer. Att få ha sin assistans på daglig verksamhet, det är ju samma sak där. För behoven är ju de samma dygnet runt. Ja. Jag tänker att vi har ju en lag av en anledning. Vi vill helt enkelt att alla ska ha rätt till ett värdigt liv utefter vad man själv väljer och hur man vill leva. Så där har vi i alla fall från Vänsterpartiet tyckt att dels så måste man se över lagen så att den liksom omfattar det som behövs. Och där vill vi inte att det ska finnas några särskilda skäl, till exempel. Alltså, har du behov av personlig assistans så ska du ju ha det även när du har ditt dagliga verksamhet. Och du är oroad idag för barn som inte har den möjligheten. Precis, den möjligheten som du har till ett eget liv. Jag är inte nöjd om jag ska vara ärlig mot er. Utan vi måste på något vis få en ordning där. Dels att vi får en lagstiftning som är, ska jag säga, transparent. Som gäller lika i landet.
oavsett vem handläggare på kassan som bedömer. Man måste förstå lagstiftningen och man måste också se till att de intentionerna vi har och de personer som ska beröras av den här LSS-lagstiftningen kommer få den till del. Vi är som bara andra, som alla andra. Jag är som du.